Som man måste göra en gång i mellan. Ut och rasta hundarna. Så här kommer Minor Swing. Och det är... När skrev han denna? Denna skrevs 1935. Varför då? Varför då? Ja, det var väl kriget som allt annat på den tiden, Lasse. Men det var kriget som vanligt. Det måste ha varit, det tror jag, polio. Thank you.